Hej, här är vi i nya arbetsuniformerna. Du vet, när du var på skitsemester fick Jesper ansvaret. Du vet hur det är, vad som händer, så nu är det. Men de här är jättebra, för när vi följer med kunder in på bion så är det hur lätt som helst att klä av sig. Perfekt. Vi fick förfrågan om att spela en video till dig inför din födelsedag, och tyvärr kan vi inte vara här ikväll, så vi tänkte att vi lämnade vår bästa sida till dig. Ja, precis. Så vad är våra mest händelserika minne med dig, fick vi en fråga om. Och det måste ju vara, det var svårt att ensas, men personalmöten, after work. Ja, det är ganska mycket att välja på, men och mer kommer det förhoppningsvis bli. Precis, men så länge du är med så blir after work aldrig sen likt igen. Sen likt igen. Ja, och varför tycker vi om Marie som vän? Du är vår chef. Ja. Nej, generellt. Vi tycker att du är awesome och bäst. Och även om du inte hade varit vår chef, hade vi jättegärna varit vän med dig. För att du är fantab och du får oss alltid på bättre humör och skratta. Hade krävt vänskap med dig även om vi inte var chef. Precis. Du vill inte vara chef. Alltså hade spammat dig med Facebook vänförfrågningar. Sånt. Så du vet. Men hoppas att du är jättefull vid det här laget och att du har dansat hela kvällen. Och kommer fortsätta med det. Så ses vi ja, på jobbet. We love you a lot. We love you very very much. Hej Marie. Ja, som du ser så har jag valt en svart bakgrund så här. Jag gillar ju inte ens att vara med på bild och egentligen inte ens att prata in på det här sättet. Men jag gör det ändå. Jag vill berätta för dig om mitt starkaste minne jag har av dig. Det är att första gången vi träffades, du var 15, jag var 23. Vi träffades givetvis i stallet. Jag tyckte att du var en liten skit då. Men som du vet, åren går och nu på något sätt så har du ändå vuxit ikapp mig. Jag kommer ihåg när dina föräldrar valde under stort hemlighetsmakeri att köpa loss den där svarta hästen Sandor. Jag kommer än idag ihåg hur glad och lycklig du var. Vi flyttade till olika stall tillsammans. Vi hjälptes åt och ta hand om varandras hästar när någon var borta eller behövde extra avlastning om man skulle göra något speciellt. Tills den dagen kom då våra vägar skildes åt. Jag flyttade och du beslutade för att sälja din häst. Vi tappade kontakten. Kommer inte ihåg hur länge det var, men på något sätt så kommer jag inte ihåg om det var du eller jag som ringde, men efter det så har vi hörts av och du har hjälpt mig till och från under flera års tid med min häst. Jag är jätteglad för detta och jag vill önska dig ett stort grattis. Jag hoppas att du kommer ha en helt makalös fest. Kramar och pussar från Malin. Hej Marie. Och grattis på 30-årsdagen. Vill berätta lilla Mela för att tacka för alla år som du har stått ut med mig. Och för alla gala upptåg, resor, äventyr, whatever, dagar vi har tagit och tillbänt tillsammans. Jag tror det kommer bli en bra födelsedag. Och vi hoppas på fint väder och framförallt många trevliga och nära och kära vänner. Puss och hej. Älskar dig.
Hej Marie! Jag vill bara säga grattis på födelsedagen. När jag bodde på Hisingen så tyckte jag ju att Kungsbacka var extremt långt bort. Nu bor jag i Oslo. Och det är ju inte så att Kungsbacka har kommit närmare. Så jag är jätteledsen att jag inte kan vara där och fira dig idag. Men jag hoppas att du får en fantastisk dag. Och dricker massa champagne och äter massa tårta och får sjukt många bra paket. Se snart! Mwah! Hej Marie och grattis på 30-årsdagen. Jag önskar givetvis att jag hade kunnat vara med och fira dig på festen. Grattis igen och se nu till och njut!